Hej och välkomna till skräckfilmspodcasten Vacancy. Det är jag som är Erik Nyström. Och jag är Magnus Johansson. Och för er som bara lyssnar på det här avsnittet så finns det alltså även som videoavsnitt på våran hemsida www.vacancy.se. Precis, eller våran YouTube-kanal. Och varför har vi nu valt att göra ett videoavsnitt igen? Ja, precis. Ja, men det är ju vårt 100:e avsnitt. Tada! Ja, nej, men det är härligt att äntligen vara här, höll jag på att säga. Nej, men det var ju kul att vi har lyckats hålla ut så här länge. Exakt, precis. Och vi ska inte hålla på och sitta och prata nu i 35 minuter om våra minnen av våra bästa och sämsta stunder, utan vi skippar den biten. Precis, precis. Det som vi dock har genom avsnittet här, det är att lite kompisar och så har hört av sig till oss och lämnat ett litet meddelande, och de kommer vi höra genom avsnittet här. Och tack vare det kanske så kommer vi bara prata om en film idag. Men inte vilken film som helst heller. Nej, precis, utan det blir Halloween från 1978 då. Stämmer. Yes. Av John Carpenter. Exakt, en film som vi ju, som ju är ganska galet att vi har hållit oss så länge. Kunna hålla oss så länge. Ja, men det är verkligen en som är av, i alla fall för mig och i mitt skräckfilmsintresse, en av de här absoluta grundplåtarna. Vi har pratat om Fredag den 13 serien, kanske även Night of the Living Dead i viss mån. Ja. Men är det någonting som är, för mig, en av de viktigaste filmerna, så är det definitivt Halloween. Ja, det är det ju definitivt. Har du några minnen av din egen relation till just första Halloween-filmen? Ja, jag har lite svårt att minnas sånt här. Det brukar du vara lite bättre på. Och så kommer jag säga, ja just det, så var det. För vi, ofta har vi ju sett dem tillsammans. Men jag känner att den här kom ju lite senare. Ja. Jag har ju lite savantminnen kring vissa filmer. Och det jag vet att vi såg en Halloween-film någon gång i den vi såg som mest film, att man gick och hyrde VHS. Och det tror jag var femman eller sexan. Förmodligen var det sexan vi såg som den första. När vi redan liksom hade nästan hunnit läsna på Friday the 13th och Elm Street-serien. Så prövade vi en av Halloween. För det var inte Jason, det var inte Freddy. Så de alltid legat lite grann i bakgrunden när man var i de tidiga tonåren. Man har känt till det, men inte hugg in på det. Det gick inte på tv hela tiden heller. Men jag minns när jag såg första Halloween, var att jag köpte dem i samband med att H2O kom, tror jag, så släppte de här på VHS, där de bara hette typ Halloween och ett årtal. Vilket måste hopplöst sätt att distribuera filmen. Jag måste vara jättedålig idé på ett distributionsbolag. Men då köpte jag i alla fall första och tänkte, ja, men det här är ju en klassiker, jag gillar skräckfilm, vad fan, jag har inte sett den här för. Och jag var säkert 20 då. Och jag vet att jag såg det tillsammans med vi bodde i Umeå, några kompisar, och en annan kompis som hade gått gymnasiet var och hälsa på och var med på stan. Jag köpte den och vi kom hem och satt och så här, fika och prata, och så var det väl som att jag ville gå och lägga mig. Men hon bara, ska vi inte se filmen? Det här är ju en sån film man ska sitta uppe och se. Och min initial var, jag orkar se Halloween nu, klockan är typ efter 11. Men jag liksom, okej då. Och det var första gången jag såg den. Sen växte den som i huvudet framförallt. Jag tror inte då att jag blev helt golvad, det skulle jag ljuga. Men att den byggdes upp i efterhand. Att bara bli bättre och bättre. Och sen tror jag inte det var egentligen förrän DVD kom in i mitt liv något år senare, och jag köpte den då. Då hade den som jäst till sig i skallen på mig, och då började jag se den massor. Ja, precis. Jo, det är ju lustigt nog en film som är sån här, att man bara kan se den om och om igen liksom. Och hitta nya liksom, små detaljer och sånt. Så, ja, det har väl med favoritfilmen liksom att göra lite grann. Att man kan hitta nya saker liksom i vad som helst, förmodligen. Ja, typ i inredning eller i repliker. Precis, jag satt den här gången bara och tänkte, åh, titta, de där stearinljusen är ju orangea.
så Halloween-färgen liksom. Ja. Man är inne på den, de nivåerna nu. Exakt, exakt. Och det kommer väl alltid att vara en film jag kommer att kunna se nästan en gång om år eller varannat år. Jag har sällan jag kommer till det så ofta. Men ja. Den har ju liksom för sig också att den är ganska kompakt liksom och ganska kort så här, så ja. Det är inte svårt att ta sig an den verkligen. Nej. Utan det är bara att stoppa in och se den liksom. Hej Erik och Magnus, det här är Anton Bjurvald från podcastarna Eldebrink och Hög av serier och lite då och då Hög av film. Jag vill gratulera till ert 100:e avsnitt av Vacancy, den absolut bästa skräckfilmspodcasten jag lyssnar på. Ärligt talat också den enda skräckfilmspodcasten jag lyssnar på eftersom att skräckfilm är läskigt och jag är en fegis. Jag tycker er podcast är väldigt bra. Jag tycker att den är roligt att höra två så pass insatta människor snöa in på ett insatt ämne, även om man själv kanske inte alls är speciellt insatt. Och sen så är det också roligt att höra Erik vara entusiastisk för någonting, för att under de åren jag har känt honom så har han mest etablerat sig som en människa som inte tycker om någonting egentligen, utom just skräckfilm då kanske. Så att det är väldigt trevligt att lyssna på. Jag hoppas få höra minst 100 avsnitt till, men förhoppningsvis kanske 1 miljon avsnitt. Det tycker jag ni ska sikta på. Ha det bra, lycka till och grattis. Det vi bör flika in nu är väl att vi kommer att spoila det här avsnittet. Så har ni inte sett Halloween och är livrädd för spoilers, sluta lyssna, gå och se Halloween, lyssna sen. Ja. Jag tänker att de flesta av våra lyssnare har nog förmodligen sett den. Ja, ja, precis. Jag höll på att säga, det får man hoppas. Ja. Om inte annat, gör det precis nu. Pausa, se den och kom tillbaks. Mm. Den handlar väl egentligen kortfattat om Michael Myers som återvänder till Haddonfield där han 15 år tidigare mördade sin syster och nu fortsätter det han påbörjat på något vis. Ja, precis. Och vi kommer att prata om filmen, kommer vi att fortsätta prata om vad den handlar om också. Mm, mm. Men som sagt, det känns inte jätteviktigt i sammanhanget att förklara intrigen. Nej, precis. Nej. Nej. Jag hade ju nöjet att se den här på bio. Var det, just det. Var det förra året? Jag tror vi nämnde det på podden också. Ja, precis. Och precis som jag brukar så tänker jag prata om förtexten nu. Ja. Och den på bio, den består av John Carpenters musik öppnar med, men sen så kommer det en pumpa in till vänster i bild som är liten och kommer krypande mot den som är liksom, det är en ganska hotfull liksom stämning där även i förtexten när den kommer mer och mer mot den och det står texter då till höger i en jättefin orange font. Väldigt välkänd font numera som Halloween-fonten. Men just på bio blev det där enormt liksom. Den kommer ju och så liksom man känner att den kommer stanna när den är kvar i bild liksom, som en inramning liksom, av texten liksom. Men sen så bara fortsätter den att komma mot kameran och nästan ut ur bio. Ja, det måste ju bli duken. Jättestor på bio. Ja, det var helt enormt. Bara, oh, shit, vad häftigt alltså. Och ja, det är riktigt, riktigt häftig förtext på den här. Som ju på ett sätt känns ju lite Hitchcock på ett sätt. Just att pumpa på med ganska stor musik och, vad heter det? Och något grafiskt element på, som finns här. North by Northwest har väl en sån där häftig med sträckan som far. Och ja, precis. Mm. Och Psycho har ju man också där. Precis. Så här är deras version. Jag gillar den här förtexten otroligt mycket. Mm. Och det är ju, ja, det kommer att fortsätta så här i och för sig. Att jag gillar saker otroligt mycket. Men ja, nej, den är ju fantastisk. Och musiken är ju fantastiskt. Ja. Redan från ruta ett så att säga. Det är lustigt för sen kommer ju det här segmentet efter de majestätiska förtexterna som då utspelar 63 som är tillbakablicken när vi får se en ung
Michael Myers, jag tror han ska föreställa vara 6 år. Mm. I första persons vy. Ja, gå upp och knivhugga sin syster som just haft sex med sin pojkvän. Mm. Jag tänker alltid att den sekvensen, det är den filmen börjar med. Och sen kommer de här coola förtexterna och sen hamnar vi i nutid. Men det är ju inte. Jag måste påminna mig själv varje gång. Jag blir förvånad varje gång. Just det, ja, det är sant. Det hade ju inte varit orimligt med den ordningen. Nej, verkligen inte. Det hade inte varit sämre kanske. Nej. Nej, definitivt. Det skulle ju definitivt ha funkat. För sen också. Gör den ju då hoppet bara i texter 15 år senare. Ja, eller precis. Så skriver ut 1978. Ja, precis. Den här första sekvensen, alltså värt att veta om Halloween, vilket väl alla vet, är att det är en lågbudgetfilm. Ja, verkligen. Väldigt, väldigt lågbudget. Och att då ta steget och säga vi ska ha liksom en, vad är den, hur lång kan den vara? 90 minuter. Jo, men jag menar introsekvensen. Jaha. Här, närmare 10 minuter, ja, med precis. Förtexterna inräknade. Ja, precis. Och den här, och då säga nej, vi ska ha en tagning liksom som rör sig genom de här huset, först på utsidan, sen in och ja, titta in genom fönster. Ja, precis. Mm. Och just den här komma in i sovrummet, huggandet, allting i första person, och sen går han ju ut igen också. Det är ju fantastiskt och helt otroligt att de valde att göra det. Det ganska känns modigt med tanke på, det var John Carpenters andra film det här. Ja. Han hade gjort Dark Star, som just mer det. Var en examensarbete nästan. Ja, exakt. Men han hade ju en skicklig kameraman, det måste ju vara det. Jo, precis. Jo, så var det ju säkert. Eller bra folk i allmänhet. Mm, mm. Ja, Rickard. Ja, David. För, vad kan det vara? 4 år sedan drog den här podcasten igång, tror jag. Inte med dig vid spakarna dock, från början. Det är alltså mindre än 10 avsnitt per år. Ja. Vi är inte snabba, vi är inte effektiva, men vi gör det vi gör i alla fall. Nog om det, nog om svamlet. Det vi vill göra med den här lilla jingeln, eller vad man ska kalla den för, är att vi vill rikta ett imponerat, får man säga, grattis till podcasten Vacancy, som snart firar 100 avsnitt. 100 år, trodde jag nästan du skulle säga. Nej, det tror jag inte. Om de inte var podcastpionjärer så sjunger om det. Men 100 avsnitt, det är inte dåligt. Det är verkligen inte på dåligt. På kortare genomslängd än vad vi har funnits. Ja. Så all cred till Magnus och Erik för deras jobb, att de är snart uppe i 100 avsnitt. Mm. Så grattis från oss på From Beyond till er. Ja, grattis. Ja, vi kan väl komma in på de här folket. Det känns som att Halloween är ju John Carpenters Halloween, verkligen, jättemycket. Ja, han gillar ju ofta ha sitt namn i anslutning till titeln på sina filmer. Ja, precis. Och det känns ändå som att det finns några till här bakom, bakom honom. Bland annat Deborah Hill först, som ju har skrivit filmen tillsammans med John Carpenter. De var väl ett par vid den här, ja, precis. Jo, precis. Och hon har producerat filmen också. Jag vet inte hur deras liksom skriv liksom stil tillsammans uttrycker sig. Jag börjar tänka, kan det vara interaktionen mellan de här kvinnorna eller ungdomarna här, mm, som kanske hon har varit inne på väldigt mycket kanske. Jag får en liten känsla av. Hon har ju varit med och regisserat några scener också, anser jag ju. Att hon, ja, men scener när de åker i bilen. Mm. Just det. Laurie och Annie, de åker, det ska vara som en så här övergångsscen tills det blir mörkare. Jag tror det var lite så här, de kom på det lite i sista minuten att de behövde en övergångsscen. Ja. Den skrev ju hon och regisserade och filmade, tror jag, från baksätet av bilen. Ja, just det. Så man tänker att det hon har haft mycket kring dialog mellan ungdomarna. Ja, relationen. Precis. Det känns så. Ja. Och det är ju hennes hand också som hugger ihjäl systern. Ja, just det. Ja. Håller i kniven. Just det, i den där första persons scenen där, så tänkte jag
på en detalj den här gången som jag kanske har tänkt på förr, men det stod ut väldigt mycket, och det är att när Michael Myers går in i rummet hennes, så tar han en titt på sängen där hon har haft sex med ja, sin... den är så här oredig. Ja, precis. Kanske för att vara övertydlig med att jo, de har haft sex liksom. Men det finns ju någonting inne i han också som... Alltså, varför tittar han på sängen? Mm. Ja, det bara slog mig här, och ja, jag kanske kommer tillbaks till sådana tankar senare. Men sen så har vi ju den stora mannen Dean Cundey som han jobbar med här som fotografen. Ja. Och det är ett fantastiskt foto rakt igenom här. Ett foto som räddar upp den här budgeten. Alltså väldigt, ja, men, väldigt mycket. Precis, man hade kunnat föreställa sig hur den skulle se ut om den inte hade haft den här superlyxiga kameran. Mm-hmm. Alltså som, dels så använder de ju någon slags halv steadicam. Ja. Att den glider mycket runt. Och att om det är han som är skicklig på att ljussätta eller använder sig av skickliga ljussättare, för det mörka blir alltid bläcksvart, alltså avgrundssvart, men ändå så blir det fina kontraster i det. De kan verkligen använda mörkret och ljussätta utan att det ser för skarpt ut. Allting känns precis som man tänker sig att man vill att natten ska se ut. Mm, precis, jo, det här blåa som finns där inga lampor lyser, så blir det ju ett blått ljus som väl är det som visa på att det är Halloween vi ser på ja, något sätt. Det blev lite signum för filmen, ja, det ja. Blåa scenet. Ja, men det är ju fantastiska kompositioner, jättefina vyer, bilder på husen här, och väldigt häftiga åkningar också med steadicam då. Mm. Både här i början, en scen som jag som känns lite grann som att den bara är dit lagd för att förklara någonting. Och det är den här scenen där när Dr. Loomis kommer till psykhemmet här. Mm. Och skäller på dem för att de lät Michael Myers fly därifrån. Och de vill egentligen bara förklara hur Michael Myers faktiskt kan köra en bil. Eftersom att han blev inlåst vid 6 års ålder här. Och den scenen som känns lite så här, ja, men de vill bara berätta. Och vad heter det, safe fall liksom. Men just den åkningen liksom bakåt genom slingrande liksom en gångstig egentligen fram från entrén till bilen, och så åker bilen iväg liksom. Mm. Det är bara en tagning, förmodligen ganska billigt eftersom att de bara hade liksom, de kunde bara, ja, men vi filmar en tagning, sen har vi inte råd med dem mer liksom. Och då gör vi den här liksom ganska fina liksom åkningen ändå. Det är väldigt imponerande. Allt det. Och så widescreen-formatet då. Ja, väldigt, väldigt bred bild. Ja, precis, som är otroligt. Men använder de ju på gatorna också, alltså för att mycket scener när de här tre unga kvinnorna kommer och går och pratar. Det är nästan det jag tänker på först när jag tänker på Halloween, så är det just de som går i det här höstiga Haddonfield, löper på marken och går och pratar och skämtar. Mm. Och hur de ändå, de spelade ju in den här i Los Angeles. De var tvungna att gömma palmer och grejer. Ja, ja, precis. Och man ser ju, om man vet om det, att det är ju inte alls höst. Nej, alltså nej. Det är gröna gräsmattor, väldigt, väldigt mycket blad i träden. Men man blir som lurad av de här fejklöven de har slängt på marken och placerat ut. Ja, ja, nej. Otroligt bra filmat foto. Och ja, precis. Det känns, där börjar jag tänka på vad Hitchcock ville göra med Psycho, där han såg på de här billiga liksom skräckfilmerna, ja, som spektaklerna liksom, och sa i princip, ja, men tänk vad skulle hända om en bra regissör gjorde en sån film liksom. Och det känns som att det bara, ja, det blev samma resultat här på ett sätt som när Hitchcock gör
Psycho. Kan inte Hitchcock komma och säga ja, men jag är ju faktiskt bättre än de här skräckfilmsregissörerna. Nej, det är verkligen på tårna här, och det märks att alla är på tå. Mm. Skådespelare också, vilket jag tänker vi kommer kanske komma till. Mm. Hej på er! Det här är Mikael Hjort, regissören till Det Okända. Grattis Erik och Magnus till 100 avsnitt av Vacancy. Ni är fantastiska! Ja, vi kanske ska prata om skådespelarna nu. Ja, ja. Det första man tänker på är väl... Gud, jag tappade namnet på hon. Jamie Lee Curtis. Jamie Lee, jag vill bara säga ja. Shirley MacLaine. Ja, det var en helt, det blev en helt annan film då. Ja. Jo, precis. Som Laurie Strode här. Ja, hon funkar ju väldigt bra i den här filmen, tycker jag. Det var väl hennes första film. Ja. Jag gissar att hon hade gjort tv, det brukar alla ha gjort. Ja, precis. Ja, hon funkar ju väldigt bra och är ju lite unik i sin framtoning, i sin lite inåtvända stil. Och, men ändå inte svår, utan en ganska godmodig... halvt inåtvänd nörd som ändå så här tar några blås marijuana. Ja, precis. Jo. Jo. Precis. Ja, precis. Jag tycker hon är jättebra och att hon får spela en karaktär som ändå liksom på något sätt är smart och stark och så. Det blir ju den här nästan på ett sätt den. Ja, en av de första, de här Final Girl-grejerna som slasher-filmer har. Men, hon är verkligen, blir ju urtypen för det att hon är den vaksamma. Mm. Och verkligen, verkligen vaksamma. Hon är ju, har ju redan, nästan det första hon gör i Halloween är ju att lägga märke till att det är nog någon här. Mm. Det är någon som iakttar mig, oss. Mm. Bara när Michael Myers kör runt i bilen. Ja, precis. Där... Precis, och där har ju liksom resten av slasherfilmerna kommit till någon slags insikt om att hon är ju oskuldsfull, och det är hon ju. Mm. Och de andra har sex och dör och så. Man undrar lite grann om det är just den grejen, eller om det är just som du säger, lite så här baksam. Hon ser världen runt omkring sig, inte lika självupptagen eller har inte för sig saker lika mycket som de andra på något sätt. De har mycket mer fokus på liksom både sig själva och liksom att vara liksom populär. Är det, ja, i och för sig, nu kommer jag in på någon slags... Ja, det finns en tunn linje där mellan den här oskuldheten och liksom... En medvetenhet. Ja, precis. Exakt. För det är ganska tydligt i de här scenerna som jag nämnde, när de bara går längs gatan, så får ju hon syn på Michael Myers, medan jag tror det är Annie som är i sin väska och rotar på. Eller någon scen så ser hon någonting och den här andra, Linda heter hon, bara babbla på om någonting. Ja, precis. Och är väldigt bara självupptagna. Ja. Och det blir ju, har ju blivit då sen, det är lätt att göra tolkningen att ja, men de är sexuellt aktiva, de har pojkvänner, de straffas med döden. Medans Laurie, som är den oskuldsfulla, pryda, duktiga flickan, blir hjälten. Ja, precis. För som du sa, efterföljande slasherfilmer tog ju verkligen fasta på det. Ja. Och det här sex lika med död. Mm. Och även om man tittar på de scenerna där, ja men Annie... tappa kläder i princip. Hon måste gå och tvätta kläderna och ta på sig bara en sån här skjorta, och även Linda är ju i princip naken när hon blir dödad. Så vet jag i alla fall att John Carpenter har sagt, jag tyckte det fungerar i den här filmen i alla fall, att det, en människa som är naken är ju betydligt mer, känns ju betydligt mer sårbar och utsatt. Mm. Och det är väl lite det jag tänker att Halloween vill, eller John Carpenter med Halloween vill, att verkligen göra de här så fruktansvärt utsatta som möjligt. Mm. Sårbara. Liksom, hon sitter till och med fast i typ ett fönster där, ni typ utan byxor. Ja. Ja. Man kan göra den tolkningen. Ja, precis. Fall, och den känns inte lika långsökt här som om vi skulle tillämpa den på
ja, men fredagen, första fredagen den 13 filmen. Vi tänkte prata om själva skurken här, Michael Myers, lite senare i programmet. Men jag ser ju att det finns någonting i honom också som har med det här att göra, med varför är de nakna och sexuellt aktiva liksom utsatta. Först och främst. Men jag tycker vi kommer till det. Ja. Och glöm inte bort det nu. Nej, precis. Gustav, det är någonting jag tänkt på. Vad har du tänkt på, Emil? Jag tänker på att jag och du som har podcasten Tittar och snackar.se, vi har en bra podcast. Vi har en stabil podcast, skulle vi hålla med om. Stabil, vet du fan. Vi släpper avsnitt då och då, men inte löpande. Men det finns en podcast som kanske är lite mer stabil och som har någonting som vi saknar. Är det något sånt du tänker på, Emil? Ja, för jag satt nu i helgen och tittade igenom vårt arkiv av avsnitt och insåg att vi pratar inte så jävla mycket om genrefilm. Jag tror vi båda har växt upp med genrefilm, vi gillar genrefilm, men tittar och snackar pratar inte alltid om genrefilm. Och av någon anledning, för de som lyssnar här, eller det vet ni ju, men genrefilm är alltid då skräckfilm. Vilket känns konstigt, för att genrefilm borde ju vara även så här, i romantisk komedi, genrefilm. Nej, genrefilm är väl lite mer så här billig science fiction och skräck. Ja, men varför har billig science fiction och skräck fått patent på ordet genrefilm? Det är helt ologiskt för mig. Jag antar att det kanske var så att när de kom på att vi ska kalla det genre, så kanske det var att vi behövde någonting att kalla skräpfilmerna som inte våra barn ska se. Hur som, Gustav, så vill jag bara säga att det finns en podcast som nu firar 100 avsnitt och som har just specialiserat sig på genrefilm. Det som vår podcast saknar. Vet du vilken podcast det är? Ja, och jag är glad, Emil, att du nämner dem. För de heter Vacancy. Och som Emil säger, fyller de nu 100 avsnitt. Och det förtjänar att uppmärksammas av alla små övriga independent podcast om film som finns där ute. Så tittar de snackar. Podcasten Emil Gustav säger grattis till 100 avsnitt Vacancy. Må det bli 100 till, eller hur, Emil? Precis. Grattis så jättemycket, Erik och Magnus. Donald Pleasence, som ju är med i den här filmen också. Visst var han typ så här tredje eller fjärde valet? Ja, precis. Var inte det både så här Christopher Lee och Peter Cushing de som John Carpenter först tänkte på? Ja, precis. Jag tror Christopher Lee var, om man var upptagen med annat eller om man inte var intresserad. Peter Cushing, så det kan jag göra. Jag har just gjort Star Wars som var en jättesuccé, så min lön ligger på den här nivån. Ja, just det. Och det hade de inte råd med. Nej. Och det var ju tur. Ja. På ett sätt. Jo, jag går inte att föreställa sig liksom Christopher Lee som Dr. Loomis. Nej. Det här är ju den mest liksom over the top karaktären på ett sätt i den här filmen. Han har ju varit med Michael Myers här från 6 års ålder och bara sett ondska i honom. Vad var det han sa? Jag tillbringade de första åren med att försöka nå fram till honom. Och de nästkommande 7 att låsa in honom så att han aldrig mer skulle kunna komma ut. Precis, för han är bara ondska liksom. Han har varianter på det som han bara mässar genom hela filmen. Han är här, han är tillbaka, han är ondska, han är död, det är tomhet, det finns inget. Döden har kommit till Haddonfield. Det är det han går runt och säger. Precis. Och den här desperata liksom jakten och skräcken hos honom är ju fantastisk, både rolig och intressant, tycker jag. Han själv skulle i princip kunna döda någon för att komma åt Michael Myers på något sätt. Men ändå samtidigt så är han enormt rädd. Och har ju ett vapen för att jaga Michael Myers, men också för att skydda sig väldigt mycket. Det är lärverkan hos honom, och Donald Pleasence är ju fantastisk i rollen. Men han tonar ju ändå ner den. Alltså, den hade gått att göra till verkligen en sån här tugga scenerier karaktär. Och det kanske han gör i viss mån, men han har ändå vridit ner den ganska många snäpp mot för vad man skulle kunna göra med den. Ja, ja. Den hade kunnat bli för parodisk, den här karaktären. Den är ju lite med glimten i ögat. Jo. Det är han. Men, och sen är det ju någonting med Donald Pleasence, så att
Ja, men till skillnad från säg, jag menar Christopher Lee, Peter Cushing, som är i samma ålder och typ av skådespelare som är britter, så var ju de, känns ju väldigt seriösa och korrekta britter som spelar in sin film, sen går hem och sätter sig, dricker en kopp te, tittar på nyheterna med sin fru och går och lägger sig. Mm. Donald Pleasence känns ju lite mer som en som var på Woodstock och rökte på under inspelningar och var som ett, kanske nästan ett lite mer mörker i sig än vad de där som bara är duktiga skådespelare. Ja, precis. Är lite mer trasig farbror. Ja, precis. Jo, och det såg man ju också i när vi pratade om Waking Fright, som man också är med i. Ja, just det. Precis. Jo, man känner hela tiden att liksom, det är någonting som ligger där. Liksom. Mm. Någon spänning liksom, när han är på skärmen. Liksom. Ja, de här andra skådespelarna i filmen, PJ Souls och Nancy Keys. Hon heter Nancy Loomis här, men jag tror att hon har gift sig sedan dess. Ja, just det. Just det. Och då, ja, de funkar ju också väldigt bra. Alltså, och som de karaktärer de ska vara liksom. Och jag gillar verkligen Annie-karaktären här som Nancy. Det är hon man fastnar vid lite grann. Precis. Hon är riktigt bra i den här filmen. Och har den här pappa-polis-grejen liksom också liksom, som en aspekt som jag gillar verkligen i filmen när det dyker upp liksom. Jag tänkte på hon när jag såg den nu lite grann. Det här är en jättekonstig referens, den kan döda hela podden, alla kommer överge oss. Men jag tänkte på Sex and the City, Miranda. Ja, just. Lite cyniken som vet reglerna och bara spelar efter dem ändå, men är som medveten om det. Ja. Alltid lite ironisk eller lite sarkastisk. Men vi alltså följer ju ändå med. Ja, precis. Och PJ Soul som liksom den liksom roliga på något sätt i gruppen som har en tagline till och med totally och sånt. Ja, jag tycker de har både skrivit dem och spelar dem väldigt bra, de här karaktärerna. Det finns några till små karaktärer. Charles Cypher spelar ju då sheriffpappan. Verkligen bara utfyllnadsroller egentligen. Och han Bob heter han, va? Ja, just det. Pojkvännen till Linda. Också, men som är så lite så att det går ju Nej, precis. Och så John Carpenter som Paul. Ja, Paul, ja, just det, på telefon. En skådis de inte behövde då, eller skrev sig runt. Han brukar alltid snacka skit om sig själv, John Carpenter. Han är ju med i några, jag vet att han är med i The Fog, och han, på kommentarsspåret på den så säger han att han ångrar det där djupt och bittert att han är med i den, för att jag tycker att den är så dålig. Jag vet inte om han har sagt något om insatsen som röstskådis. Ja, nej. Nej, jag vet inte. Ska vi prata om Michael Myers själv då, mördaren här i filmen? Och då, precis, kommer vi in i lite grejer för mig. Jag känner ju just den här biobesöket som jag hade när jag såg den här filmen, fick mig att känna otrolig skräck för honom när jag såg den på bio. För att den här är gjord på 70-talet, slutet, och det här är ingen så här slasher mördare på ett sätt, utan han är ju en seriemördare och en stalker. Och han är ju fullt ut på något sätt. Jag blir illa berörd av en del saker som de tar upp i den här filmen, när han följer pojken här efter skolan. Ja, han kör med bilen länge. Han går precis. Först går han och så sen bara, oj, där är ju ett prey liksom. Där ska jag följa liksom, och så åker han och tittar på han liksom. Han ringar ju in flera personer, håller koll på dem. Det blir sjukt obehagligt och verkligt på något sätt med en man som kör sakta bredvid skolgården liksom.
Och det då, ja men visst, han blir ju verkligen slashermördaren, the boogeyman, ja, som de pratar om hela tiden också. Men det finns alltid där en, att han är också det läskigaste som finns, en människa. Mm. En helt tom människa. Ja, precis. En seriemördare liksom. För jag tycker även att det jag alltid har tänkt vara en av storheterna med Halloween, att de med Michael Myers lyckas slå an den här tonen som man kan ha med sig till när man var barn och liksom var hemma själv och kunde bara bli mörkrädd. För tänk om det har kommit in en mördare. Mm. Vad då för mördare? Alltså liksom det är en ologisk tanke att det skulle komma in en mördare. Men han lyckas bli den där som alla kan få en rädsla för. Ja, the boogeyman. Ja. Han är liksom som gas. Mm. Har du lämnat öppet ett fönster så spelar det ingen roll om han var där. Han har kommit in då. Mm. Han, även om han är väldigt fysisk här, så har han den här nyansen av att vara någonting mer än bara den här människan. Mm. Ja, precis. Det är det jag tycker blir... Ja, men i vissa stunder kan man minnas bara när man var rädd själv och tänkte att ja, men det är ju han då. Det var ju alltid Michael. Ja, precis. Jo. Precis. Och det finns ju sekvenser där han verkligen är den här... Ja, men boogeymanen då, som är otroligt bra. Alltså när hon sitter i skolan och Lori och drömmer sig bort egentligen på en lektion och så tittar hon ut genom fönstret och så står han där. Eller gjorde han det? Han står bakom något tvätt också en gång. Ja, precis. Och den är ju fantastisk. Alltså verkligen. Alltså, både men fot och allting är ju bara otroligt klippning. Mm. Alltså den lilla stunden liksom, det är precis det som behövs i den sekvensen. Och det är ju John Carpenters stora grej liksom, att så här, han vet timing, han kan verkligen timing i skräck liksom. Och det gör han ju hur bra som helst här. Mycket med de här, ja men han syns lite i bakgrunden i när Annie är och går omkring i, ja, ska tvätta kläder och allting, och han finns liksom, man kanske inte ens såg det, man bara, ja, vad är den här musik? Precis, ibland har man vissa tillfällen missat att han faktiskt var i något hörn. Ja, precis. Men som återigen, han är som gas. Ja. Han är överallt. Ja, precis. Jo, men jag tänker när du säger det, timingen och klippningen, hur bra de får ihop det, för de har ju, eller John Carpenter, i slutet här även delat upp det lite grann i tre parallella handlingar. Dels så händer det saker i huset där Annie sitter barnvakt, och sen dels händer det där Lori sitter barnvakt, och sen har vi då Loomis och hans som spårar dem. Att få stegrande spänning med tre olika scener, det är inte jättelätt. Nej, precis. Nej. I den här typen av tight, kompakt skräckfilm. Ja, precis. Så brukar man ju oftast försöka stänga in karaktärerna på ett och samma ställe. Ja. Och det är ju mycket rörelse i den här filmen, precis som du säger, både i parallellhandlingar men också i folkrörelse mellan hus och kvarteren här. Och det skapas ju med klippning, med långa scener när de går omkring, och ibland blir det nästan som att filmen är en konserthall till John Carpenters musik på något sätt. Men det är ju det här för att ge geografi åt filmen. Ja. Man vet ju vart allting här ligger i slutändan, när det väl börjar bli viktigt vart husen är mot varandra och bilar står och så vidare. Då vet vi det, tycker jag, genom den här filmen, och det är väldigt snyggt gjort. Och det ger ju även ett rastlöst att kameran är nästan alltid i rörelse. Mm. Även i dialogscener, eller att någon karaktär är i rörelse. Ja. Så att även om det är väldigt mycket prat, alltså första halvan av filmen är extremt dialogtung. Ja. Så, eller dialogtung, men det är mycket folk som går eller pratar. Ja, precis. Ja. Och det blir aldrig tråkigt. Nej. Jag tycker, ibland kan jag nästan tänka att första halvan är snudd på mer så här, gastkramande än andra halvan, när det faktiskt har blivit en kväll och folk börjar dö. Mm. Så blir jag, alltså, den suger ju tag från början. Ja, jo. Och det är så otroligt fascinerande att bara titta på liksom tre kvinnor som går längs en gata och pratar. Ja, precis. En
annan sak just med den här balansen egentligen mellan liksom att han är det man är rädd för, the boogeyman. Han är en slasher-mördare och han är en verklig seriemördare på något sätt också. En scen som jag tänkte på där nu när vi såg den var just när de gör den här resan till natt, när de är och åker dit, ja, där de ska sitta barnvakt liksom. När han då har följt dem med bilen och bara, ja, parkerar bakom dem, kör lite fram och parkerar, och vi vet att han är där, han vet vart de är och han har verkligen valt dem nu. Nu är det de som är i fara. Jag gillade verkligen den avslutningen på den snutten där. Och igen, någonting som gör honom väldigt, väldigt farlig och väldigt hotfull och verklig på ett sätt också. Vad är det som gör att han väljer dem då? Ja, alltså, för mig är det på måfå. Alltså, han åker omkring och väljer ut folk. Det kunde ha blivit den här pojken. Nu blev det de här, liksom. Det kommer ju en scen när hon är och lämnar nyckeln i The Myers House. Just det. Det är bland det första hon gör, ja. Lori. För hennes pappa är mäklare och försöker sälja det här huset där han mördade sin syster för 15 år sedan. Ja. Så går hon och lägger det liksom under mattan för att någon ska väl dit och titta på det. Ja. Och då står ju han innanför och ser det. Ja. Och jag tänker att det är då han... Ja, precis. Jo, särskilt henne, ja. Mm. Ja, precis. Jo. Men han, det känns ju också som han är ute och stryker ändå. Liksom. Kartlägger hela den här stan. Ja, egentligen, ja, precis. Du nämnde någonting som hade med sex att göra om Michael Myers. Ja, precis. Den här... och det kände jag också på bion. För det var mycket ljud i biosalongen. Vi såg den på ganska bra ljudnivå här också. Och den här andningen i masken som man har, som man håller på med, är ju inte bara för, alltså som Jason, när Jason andas i en mask i Fredagen 13, så är det så här, jag är här. Bara så här, känn stressen på något sätt. Men Michael Myers är ju upphetsad. Du gör den tolkningen. Ja, han är ju det, tycker jag. Alltså, Annie står där, tappar smör på sina kläder och hon ska byta om, och han står där och bara och så att det går så långt att han drar ner någon blomma eller någonting utan att tänka på det liksom, för att det är ju, han ska ju döda den här kvinnan eller då ha sex med henne. Men, vilket kanske är samma sak för det är ju samma sak för honom, eller ja, många seriemördare är ju så också med, så att ja, absolut. Jag känner att det finns någonting med liksom att han blir upphetsad av de här personerna som gör att de dör, och ja, då kanske jag lägger mig i campet liksom, att ja, har du sex så dör du. Men ja, är du intressant för honom liksom? Snarare kanske det är att stå utanför fönstret och se det här hända som är grejen för honom liksom. Med en peeping Tom. Precis, jo, absolut. Och han står inne hos folk och ser dem ha sex med varandra. Mm. Med Michael Myers handlar det mycket om att betrakta. Mm. Alltså, han har ju så många tillfällen att döda. Framförallt Annie. Men han gör det inte, utan han vill ju titta. Precis. Han gillar ju att titta på någon som inte vet om att han tittar på dem när de är i utsatta situationer. Precis. När han står bakom buskarna och ser dem, då är det ju för att titta på de här kvinnorna liksom, och fantisera om att mörda dem. Så känner jag mycket om honom. Och det är där jag känner att så här, det här 70-talsgrittet liksom ligger kvar. Texas Chainsaw Massacre, saker som Maniac, saker som är liksom läskigt på riktigt och verkligt liksom, och som slasherfilmerna antingen valde då att ta bort för att det är lite otäckt liksom, att tänka på det som någonting verkligt. Jag börjar tänka att det kanske är därför jag gillar Fredagen 13 del 2 så mycket,
För den har kvar lite av det här. Den ostyriga smutsen. Ja, precis. Jo, precis. Från Texas Chainsaw Massacre till exempel. Och han är ju tydligt upphetsad när han stryper Annie. Ja, han flåsar ju väldigt mycket. Ja, jag har faktiskt aldrig gjort upphetsningskopplingen. Ja. Alltså, jag har alltid tänkt på andningen som en markör för att Michael Myers är nära. Ja. Men där i bilen när han stryper henne så är han har ju sex med henne i sitt huvud liksom. Så känner jag i alla fall. Och det gör den här filmen ännu mer obehaglig tycker jag. From London, this is Dan from the Mondo Movie Podcast saying congratulations to Eric and Magnus on 100 episodes of the Vacancy Podcast. När jag var som mest besatt av Halloween, vilket kanske var 10, 12, 13 år sedan, så läste jag ganska mycket artiklar om den och analyser och sånt. Och då fanns det de här som hävdade att Michael Myers är i psykologiska termer the return of the repressed. Alltså han är det undanträngda i psykologi, medvetna som kommer tillbaka. Mm. Och de har även gjort kopplingen till en slags... att här de filar lite det här förljugna amerikanska samhället, med den här Texas Chainsaw Massacre-grejen. Men de bor i sina prydliga vita hus, rika till övre medelklassen som bor där. Och att han representerar på något sätt det som har trängts undan ur samhället, både psykologiskt och även på ett sociologiskt perspektiv. Och att det då var väldigt viktigt att han hade den här arbetaroverallen på sig. Att han är både undanträngda begär, men även den undanträngda arbetaren som har byggt USA, som kommer tillbaka och slår tillbaka på de här rika, vita akademikerna. Eller deras barn kanske framförallt. Ja. Lite grann den här post-Vietnamkrigsångesten och det här som teman som finns i Texas Chainsaw Massacre. Jag vet inte om jag tror att John Carpenter skrev Halloween med så mycket av de tankarna i huvudet, men jag har alltid tyckt att det har varit en rolig läsning av det. Ja, just det. Ja. Att den jobbar på ett, ja, men dels ett freudianskt plan, men även på ett slags socioekonomiskt plan. Just det. Ja. Jo, men det är ju roligt. Men det är ganska kul med filmanalys, även om man inte alltid behöver ta den på allvar, så kan det vara ett kul sätt att prata om en film. Ja, precis. Och där är ju en fråga så här. Vart är föräldrarna? Kommer ju upp där liksom. Vart det är liksom. De har babysitters för tar de hand om sina barn överhuvudtaget, de här människorna? Eller, ja, precis, jo, det är sant. Det är de frånvarande vuxna. Ja, precis, jo, men det kan ju finnas någonting där. Och att kanske då lägga det till mer överklassiga grejer så här. Ja, är ni med barnen överhuvudtaget? Gör ni bara era egna grejer? Ja, precis, ja. Ja, jag kan ta upp en grej som slog mig. När Loomis springer runt i kvarteret där och polisen kommer körande och de pratar lite grann om... Ja, Dr. Loomis tror att han är där eftersom att han har sett bilen och det. Och polisen kör runt. Han säger åt polisen, bara, ja men kör du på baksidan så kollar jag framsidan liksom. Och då slog det mig att så här, den här polisens dotter ligger död i ett av de här husen. Jag brukar tänka på det när jag ser den ibland också. Han vet inte om det där. Nej, precis. Och de gör verkligen ingenting med det. Nej. En otroligt jobbig sak som förmodligen händer då efter den här filmen för honom. Det blir lite jobbigt att tänka på tanken här. Och så sen just med andningen och så används den ju fantastiskt mot slutet. Både när hon inser att ett fönster är öppet. Han kanske är här inne. Hon förstår nästan det direkt hon ser det. Hon börjar gråta direkt. Ja, precis. Och då hör vi andningen överallt. Ja. Då är den bara runt omkring oss när vi ser på filmen här. Otroligt bra. Då blir det gas igen. Ja, precis, jo. Då är han överallt. Otroligt bra använt, särskilt när den har gått genom filmen här. Och otroligt bra. Och det återanvänds ju igen då mot slutet när Loomis skjuter honom. Han faller ner och det visar sig att han inte är kvar. Han är borta. Och
det här slutet är ju fantastiskt, både klippt idén med hur den är gjord, någonting som förmodligen inte är tänkt eftersom att det är lite, lite bilder som har, ja, kniven ligger på fel ställe och ja, lite sådana grejer. Men de gör det så jäkla stort och häftigt i slutet när de så här inser att han inte är nere på gräsmattan död. Och så visar de bilder från olika rum och så kommer andningen in. Och man hör att han är ju där ute liksom, mm. och så blir det större och större ut på gatan och så vidare. Sluta på bilden. Huset. Ja, precis. På där hans han, hus. Ja. Det är ju så jäkla bra slut att så här, han är där ute. Han är överallt. Precis. Och tänkte då att gå hem längs sådana här gator efter biobesöket 1978. Mm. Det är ju otroligt bra här istället för att liksom punktera allting och säga ja, men det är lugnt, han är död, allting är bra. Utan han finns där ute i ditt kvarter, i din stad, överallt, den här seriemördaren som jag återkommer till här. Det känns ju inte som att det är ett slut som gjordes för att så här, fiska efter uppföljare. Nej. Det tror jag inte. Jag vet att det var någon som var så, jag hade en diskussion med, som hävdade att ja, men det vi får se, de här stillbilderna och andningen, det är ju Michael Myers som flyr tillbaka hem till sitt hus. Ja. Alltså vi får som följa han så här, sakta så här, söka sig tillbaka. Det är ju nästan som att bilderna där backar kronologiskt i filmen. Ja, stämmer kanske inte riktigt. Jag vill inte riktigt se det som att de där bilderna har en handling i ett narrativ. Utan de pratar verkligen bara till biopubliken, alltså ja, det är nästan fjärde väggen som flyger där. Mm. Att bara, ja, men tänk dig när du sitter i tv-soffan eller i sovrummet eller längs gatan. Ja. Jo, precis. De kunde ha slutat på en bild utanför biografen du sitter i. Det hade väl varit mysigt. Ja. Hej era förtryckare, här kommer jag, Lady Damer, och tänkte säga grattis till det 100:e avsnittet. Det var väl kämpat, enträgen vinner som man säger, och jag hoppas att det blir 100 avsnitt till. Hej hej! Ja, i övrigt är ju det här en av mina absolut favoritfilmer, definitivt. Jag var inne och kollade på IMDb-appen i min telefon och jag brukar betygsätta filmer. Den här hade jag visst satt 10 av 10 på. Ja. Och det är ju inget jag kommer att backa på någonsin. Nej, kan jag nej. Nästan säga. Nej. Kanske att nej, det var ingenting. Jag försökte hitta just någonting utifrån att jag nästan tycker att första halvan är starkare än den andra, men det betyder ju inte att den andra halvan är svag. Nej. Så vi släpper det. Jag ska inte säga någonting elakt om Halloween. Kände jag när jag såg den nu. Jag var lite rädd också, för nu kanske det var 3 år sedan jag såg den. Att nu kanske, jag menar att jag inte var på humör, sånt som har hänt med filmer jag sett om när man har blivit äldre. Att det var en yngre Erik som älskade den här filmen, men att en 36-årig, mer vuxen, just det, inte tycker om den här typen av film längre. Men det gör jag ju. Ja, precis. För att, och den har ju så många saker att tycka om. Alltså man kan ju både tycka att liksom det här ungdomsgänget är roligt, härligt. Det är en mysig slasherrulle. Mm. Det kan också vara en ganska jobbig liksom psykologisk resa på ett sätt. Och sen så är det ju rent tekniskt, du kan ju bara sitta och lyssna på musiken genom hela den här filmen och bara, ja, det är fantastiskt bra soundtrack som John Carpenter har gjort där. Och ja, bara titta på bilderna, titta på klippningen, titta på det rent liksom tekniska, hur den här filmen är uppbyggd och gjord samtidigt som den, ja, och det är därför jag på ett sätt känner att den är Psycho. Den och Psycho är samma typ av fantastisk film för mig. Att så här, historien, manus, liksom de roliga hintsen liksom, och ren liksom hantverk liksom möts och gör en fantastisk film liksom. Och två i samma familj med, ja just det, båda precis, och det är väl en av
en av anledningarna egentligen varför hon fick rollen här, Jamie Lee Curtis. Dotter till Janet Leigh. Janet Leigh, ja, precis. Ja. Som ju vad det, John Carpenter och producenterna tyckte var lite kul och bra för PR liksom. Men det funkade ju väldigt bra också rent skådespelmässigt. Hennes insats här. Jag tycker det är lite fascinerande att vi har pratat om många slasherfilmer tidigare och då har vi alltid haft en punkt som har varit morden. Men jag känner inte att Halloween är en film där morden är det som sticker ut eller något som behöver behandlas speciellt eller är ens en så viktig del av filmen. De är där de är och de hör hemma i den, men det är inte de man minns heller. Nej, precis. Nej. Nej. Och det menar jag inget negativt med. Nej. Det är inte så jag menar att de är lättförglömliga. Nej, det är de ju inte. Alltså, det finns ju jättemycket som är... Alltså, rent skräcken och spänningen och sånt är han ju fantastisk på här. Och rena scares också i till exempel när hon står där bredvid en liksom väldigt, väldigt mörk dörr står hon och börjar som gömma sig, inser att det är någon i huset. Och så sakta, sakta börjar man liksom se honom stå där i dörröppningen. Nästan som att ens ögon börjar vänja sig vid mörkret. Ja, det är ju fantastiskt bra. Han gör det ju i The Fog också, ser jag var samma gag. Men det funkar otroligt bra här i Halloween. Ja, ska vi börja avsluta här kanske? Ja, jag tänkte ta en grej där. På bordet här står nyinköpta Blu-ray-box. Ja. Och det är ju då alla filmer i serien. Ja, precis. Och det är det vi kommer att ägna oss åt nu. Framöver här, ja precis. I flera avsnitt här så kommer vi gå igenom alla de här uppföljarna som gjordes. Ja. precis, det är 6-7 uppföljare och 2... liksom remakes med uppföljare liksom Rob Zombies filmer här. Så de nästkommande 4 avsnitten kommer att bestå av Halloween-filmer. Ja, precis. Yes. Men innan vi avrundar helt så, eftersom jag köpt den här boxen så har jag en Halloween på Blu-ray över. Ja. Till den som vill ha. Och för att få den så, jag menar, kommentera på Facebook, skriv i tråden under det här avsnittet och säg jag vill hemskt gärna ha Halloween på Blu-ray. Den går att spela på alla regioner. Eller maila oss på podcast@vacancy.se. Vad ni känner. Ja, precis. Nej, men det här var vårt 100:e avsnitt och vi får tacka alla som skickade in hälsningar till oss. Verkligen. Yes. Och då hörs vi nästa gång med Halloween 2 och 3. Hej då! Hej! Hej. Skål! Här är Thomas Almgren som har gjort musiken till Vacancy Podcast. Och jag skulle vilja säga grattis till Erik och Magnus på deras 100:e avsnitt. Och hoppas verkligen att det blir 100 avsnitt till på deras underbara skräckfilmspodd Vacancy. Tack för mig!